Ja, nu håller jag på att så gulrot här, och det är allerede 18 maj. Det vill säga att omtrent 3 veckor senare än vanligt. Poteten skulle ju också ha varit i jorda, men sån är det. Våren är sen och då blir det sån. Här på de få 200-300 kvadratmeter av jord som vi förvaltar av moder jord, så dyrkar vi det mesta vi behöver av grönsaker, poteter, bär och sådana ting. Markensgröde. Ja, vi dyrkar faktiskt allt det vi tränger, och något kan vi ge bort till vänner och naboer. Nu närmar världens befolkning är det 8 eller 9 miljarder snart, och det blir stadigt större problem med att skaffa något mat till alla. Och det är ju en stor del av världens befolkning som är svält. I Norge så har vi en försörjningsgrad som är under 40%, och den här regeringen vi har nu ser inte ut till att satsa på att styrka matvarusäkerheten. Så därför syns det viktigt att alla som kan dyrka sin egen mat, för det är ju så enkelt och så är det så god mat. Runt omkring i Norges land så finns det hundrevis av nedlagda småbruk, och langs hver en fjordarm så finns det masse flotte jordlapper som man kan dyrke masse mat på. Det er bare så synd at det, at det ikke er noen som gidder å ta tak i det. På sånne jordlapper kan man dyrke det meste av det man trenger til eget bruk. For noen passer det kanskje til og med å ha noen høner, sånn at man er selv forsynt med egg. Og det er jo en viktig proteinkilde. Så folkens, skaff deg en jordlapp og dyrk den maten du har behov for. Det er smart. Lykke til!